Bingolotto presenteras av Volkswagen Personbilar, TUI Semesterresor, 30 vitvaror på nätet och Epic Travel Gear, resväskor på nätet och i butik. Välkomna till Bingolotto. Leder kvällens program gör Rickard Olsson. Nej men hej, guten heute, alle Leute. Det är söndag, upp och hoppa nu. Sätt er i soffan vet jag. För vad är bättre än att vara med oss de kommande två timmarna? Ta en telefon, en duttpenna och en bingolott. Och sätt lite nerv, lite äventyr på den här helgen. Sug märgen ur söndagen helt enkelt innan den vanliga, trista, gråa vardagen tar vid imorgon. Och vem vet, ikväll kanske det är just din tur att bli miljonär, vinna en halv miljon, en kvarts miljon eller en resa till någon paradisö. Om du nu inte har bingolotto och sitter och tänker fan också, förlåt att jag svär, men det vill jag man om man sitter utan bingolotto, då kan man gå in på bingolotto.se. Där finns det också dubbellotter och får man in en fin bingo då kan man komma hit och vinna 8 miljoner nästa vecka. Eller så går ni in på vår fantastiska app som vi har där appar finns. Tanka ner bingolotto där. Också där finns dubbellotter och annat som gör det lättare att leva sitt liv. Vi har LaGaylia Fraser och Alexander Strandell med oss ikväll. De kommer sjunga så gomseglet står rätt ut. Nu åker vi! Yes! Då är vi igång. Kulan ligger i luften och vi öppnar upp som vanligt med den här. Den här är värd 200 000 kronor. Det är en Volkswagen Polo. Kanongrej. Spritt ny är den också. Det enda du ska göra det är att, som jag sa, tanka hem en bingolott. Eller så sitter du med den redan nu och så tar du telefonen då. Alla med lott får ringa 099 14 400. Jag kommer att dra en nummerplåt här. Stämmer den överens med Löv 456? Och vem vill inte ha lite kärlek så här på hösten? Löv 456. Då får ni bilen. Ett samtal, 200 000 kronor, världslätt. 099 14 400. Hörrni, ja, en liten applåd i nummerplåten. Hörrni, det är så här. Bingolotto gör skillnad runt om i Sverige. Vi minskar klassklyftorna, vi ökar integrationen och vi för människor samman på en massa olika sätt. Det här är huset i Fagersta som raggarna såg till att det blev, eller såg inte till, men det brann ner till grunden för Beauty Town Cruises i Fagersta. För två år sedan brann det ner totalt i Folkets Park. Men härom veckan, efter mycket svett och tårar, så invigdes det ett nytt klubbhus med dans och musik. Men hur fick de pengar till det här egentligen? Jo, raggarna kom på ett smart sätt. En sak som vi gjorde för att kunna bygga upp lokalen igen, det var att många medlemmar började engagera sig och började sälja bingolotter. Och det kan jag verkligen rekommendera till alla föreningar att göra. För att det här är ju verkligen någonting som har hjälpt oss i återuppbyggnaden av våran lokal. Det är det som gör bingolotto så fantastiskt. Att vi gör de här grejerna i samhället helt enkelt. Stod det MILF på västen där? Vad betyder det, tro? Nu ska vi spela ettans bingo. Det här kan man vinna. I kväll kryllar det av fina vinster i våra bingospel. Varma semesterresor, kontanter och chansen att få välja vinsten själv bland höstkläder, träningskläder, träningskort och mycket mer. Dessutom finns finalspelet på en av raderna här i ettans bingo med chans på många miljoner. Lycka till! Hoho! Skrattade tomten. Nu kör vi hörni. Lycka till allihopa i hela Sverige. Får ni bingo så vet ni inte ska ringa in och kanske få en färgfemma eller någon annan fet vinst. Först ut, Ivar 22. 2-2. Mm.
Niklas 40, 4-0. Niklas igen, 42 den här gången. Niklas 42, 4-2. September alltså. Earthwind & Fire som gjorde det. Niklas igen. Niklas 32 den här gången. 3-2. Bertil 14, 1-4. Och i bild ser ni nu finalspelet, eller som jag väljer att kalla det, mångmiljonhjulet. 8 miljoner kan man vinna om man har dubbelåt. Gustav 49, 4-9. Här ser vi Laila från Ljusnä som ska spela på det där hjulet idag. Olof 61, 6-1. Nu är du med i TV, Laila. Olof 61, 6-1. Då går vi över på Ivar 23, 2-3. Där. Gustav den här gången. Gustav 55, 5-5. Bertil då. Bertil 8, enkel 8. Olof 66, 6-6. Och här har ni Beauty Town Cruisers från Fagersta. Beauty Town. Bertil 3, enkel 3. Älskar raggare. Bertil 10, 1-0. Niklas 45, 4-5. Gustav 59, 5-9. Niklas 38. 3 och en 8 blir 38. Det gamla raggabilar där. Ivar 25, 2-5. Ivar 29, 2-9. Bertil 6, en 6a, enkel sån. Rätt upp och ner. Olof då. Olof 67, 6-7. Bra årgång. Högertrafik bland annat. Gustav 52, 5-2. Bingo har vi på läktaren. Det är bara att gratulera. Då har vi Gustav igen. Den här gången är det en 56a. Gustav 56, också en bra årgång i idrottens värld. Stenmark, Borg, Linda Haglund, Frank Andersson. Olof 62, 6-2. Bingo, var det någon som skrek där i slutet i studion. Säkert många hemma i sofforna också, mellan Ystad och Haparanda. Alla ni som har fått bingo. 099 13 300. Lådpaketet är späckat med vinster, två färgfemmer, resor runt världen och massor med pengar också för den delen. Saker som gör livet lättare att leva den kommande veckan. Nu ska vi påminna om nummerplåten som ligger ute. 099 14 400. Alla ni som har en lott får alltså ringa in och kanske vinna den här bilen. En chans på 5 att vinna en sprittny bil. Det är rätt bra odds om man kommer fram. 099 14 400. Då har det blivit dags för lite professionell underhållning. Båda har varit med i Talang. En som deltagare, en som jurymedlem. Nu är de tillsammans. Alexander Strandell och LaGaylia Frisch. Belong. It's so
easy to say that you are strong. I'm slipping near the edge. I'm trying to hold on. I'm feeling down, down, down. This feeling growing stronger, stronger, stronger. I'll try to hold it back, but no longer. Every time I feel all alone and no one knows, no one seems to see me fall. It feels like I'm drowning and I have to go on. Alexander Strandell, så där gjorde vi två flugor på smällen helt enkelt. De kommer att sitta ner i soffan också och prata lite om en stund. Men nu ska vi prata med någon annan. Tjena, tjena. Hej, hej, hej. Ja, hej. Hur är läget? Jo, det är bra. Ja, annars? Annars, ja, det är lugn och gatan. Ja. Själv då? Vad har du gjort i helgen? Gjort i helgen? Ja, lega förkyld. Vad har du gjort? Lega förkyld? Ja. Ja, vad tråkigt då. Är du frisk nu då, eller? Ja, på bättringsvägen. Ja, ja. Du, är du glad att komma fram eller är du bara liksom... Ja, mycket överraskad. Mycket överraskad? Men hur, ja. hur låter du när du är riktigt glad? Ja. Var det ett skratt vi hörde? Jajamän. Ja, det var härligt. Du, vad heter du? Peter. Och ringer från? Själevad. Själevad? Jajamän. Var ligger det någonstans med exakt? Ja, Örnsköldsvik. Ja. Ligger det nära fostervattnet någonstans där uppe? Ja. Är det så, Peter? Du, vilken låda vill du ha där? Vilken låda? Du vet att du har ringt till Bingolotto, va? Det är inte fröken nu. Ja, vi tar fyra. Fyra, tar vi bort den. Du, vad gör du annars? Vad ska du göra i veckan? Är du sjukskriven eller? Nej, det blir väl jobb imorgon skulle jag tro. Vad jobbar du med då? Ja, svetsare. Ja, svetsare. Är du osäker eller? Ja, du, ska vi ta och titta på nummer fyra då? Lucka nummer fyra, Peter. Jajamän. Du, har du haft någon huskur när du har blivit frisk igen?
Nej, nej. Du bara ligger ner och verkar ut skiten. Jajamän. Ja, det är bra. Det är bra. Du, Peter. Du kanske inte behöver gå till jobbet imorgon. Kanske. Du har vunnit en semesterresa här. Nu ska vi skicka iväg dig någonstans, Peter. Har du några semesterdagar kvar eller har du tagit ut allting nu i sommar? Nej, det finns nog kvar. Det finns nog kvar. Har du jobbat mycket övertid så du har övertid att ta ut kanske? Ja. Ja. Du, vi kollar på A, B eller C här. Det är 5, 10 eller 20 000 kronor i reskassa till dig först och främst. Ja, A, B. B. B som är Bertil. Jajamän. Jajamän. Peter, jag får en känsla av att du ligger ner i soffan. Gör du det? Nej då, inte det. Står du upp? Peter, sitter. Du sitter, vad bra. Jajamän. Du får 20 000 kronor i reskassa, Peter. Jajamän. Bra grej, va? Ja. Och vad får du mest valuta för 20 000 kronor? Jag skulle säga Thailand på en rak fråga, men vi kan ju skicka iväg det till Jamaica också. Kan du umgås med Rastafaris där, Mauritius eller Florida, Maldiverna låter väl också bra. Eller Mexiko, får du äta lite het mat tills du börjar svettas och ser ut som ett fiskhandlarfönster i ansiktet. Peter, är du med? Jajamän. Det är bra. Det blir en resa till Teneriffa, Peter. Men Teneriffa, härlig gammal vulkan. Ja. Vem ska du ta med dig? Ja, det blir familjen då. Ja, hur många är ni? Ja, vi är 3 stycken. Är de runt omkring dig nu? Ja, då, det är de. De är otroligt tysta måste jag säga. Kan de inte? Ja. Se åt dem att skrika lite grann. Ja, jag ska skrika. Arigato! Ja, vad härligt. Du är inte ensam, Peter. Peter? Jajamän. Puss och kram. Ja, tack. Hej då. Hej då. Nu får han ta hand om familjen här. Resa till Teneriffa. Hej, hej. Hallå. Hej. Hej, hur är läget? Ja, det är bara bra. Vad har du gjort i helgen? Ja, det är bara satt det lugnt. Ja, vad heter du? Arne Nilsson. Arne Nilsson, du har inte plockat svamp eller något sånt här? Nej, inte ens det. Du, jag lärde mig i morse, vet du vad en mykofob är? Inte en aning. Det är någon som är rädd för svampar. En mykofil älskar svampar. Yes. Ja. Okej. Okay. Var det roligt? Ja, det var det. Du har humor, Arne. Det hör jag det. Ja. Du, vad gör du annars när du inte ringer till Bingolotto? Nej, då tar det lugnt bara och försöker jobba, men just nu så har jag varit lite dålig, så att, ja. Ja, så det har inte blivit så mycket jobb då? Nej. Men du har inte gjort någonting idag, och du försöker ta det så lugnt som möjligt generellt sett. Är du en lat rackare, Arne? Ja, inte mycket, men det är för det mesta så tar jag det lugnt, om man säger. Ja, ja. Men du orkar svara i alla fall, det tycker jag är stort. Ja. Ja, det är bra, det är bra. Du, Arne, vad vill du ha för låda? Ja, du. Jag tar nummer 3. Du tar 3:an. Har du någon som tecknar åt dig hemma, eller? Nej, jag sitter och spelar själv just nu. Jaså, brukar du göra det själv, eller? Ja, jag brukar spela med mamma, så, men då blev det själv. Ja. Men du, det är väl väldigt fint. Det här är ett program som mamma kan spela med son och son med sina barn. Liksom generationsöverskridande faktiskt. Ja, exakt. Ett av få program som faktiskt är det. Det är stort tycker jag. Vi tar och tittar på 3:an här då. Ja. Håller du i det nu? Ja, det gör jag. För jag sitter och skakar. För det är andra gången jag vinner på Bingolotto. Jasså du. Det är för många år sedan när Leif Loket Olsson hade det där då. Pappa. Ja. Du menar pappa Olsson? Ja. Stor Olsson. Du, vi tar och tittar på 3:an här. Kolla här, Arne. Släpp stångskarmen nu så knogarna får lite blod i sig. Du väljer vinsten. Du får välja vad du vill från vårt... Vet du vad du har vunnit, Arne? Nej.
Jag visste det. Du får välja vad du vill från vårt digra vinstutbud för 20 000 kronor. Det kan vara en vinst, resa, det kan vara hemelektronik, det kan vara kuddar och soffor och inredning, kläder och eller smyck. Då vet jag precis vad jag ska köpa. En Idika? Nej. Vad ska du köpa? En ny dator. Det, en ny TV. Det gör du rätt i, Arne. Köp en dator så kan du titta på TV-datorn istället. Ja. Puss på dig, Daniel, Arne. Ja, puss på dig. Hej. Hej. Fantastiskt. Hörrni, högst upp, längst fram på era lotter, finns det en liten silverfärgad grej där. Skrapa bort den så får ni ett serie och ett lottnummer. För det är det ni ska titta på nu. Stämmer det överens med det som är i TVn, då har ni vunnit. Här kommer en kavalkad av utlottningar och vinster. Vi börjar med tjusiga smycken, accessoarer och presenter för 5 000 kronor. Och det går till er med lottnummer oavsett serie. 31 072. Och för er som lätt blir uttråkade på hösten har vi en bra lösning. Platt-tv, dataspel, smartphone och surfplatta. Perfekt sätt att fördriva mörkret på. Hemelektronik för 15 000 kronor går till er med serie och lottnummer. 3 681. 39 777. Än är det inte över, vi har massor med vinster kvar, så misströsta inte. Den här bilen bland annat, alla ni som har en bingolåt har rätt att ringa in på den. 099 14 400, vips, så har man en ny bil som är värd 200 000 kronor. Det tillfället får man bara inte missa. Vi är strax tillbaka med ännu mer av allt. Morsning! Hallå, det är Bingolotto som är hemma och hoppar i finsoffan idag igen. Det här är akt nummer två, och har ni missat akt nummer ett men sitter med en lott så är det inte för sent. Det är en minut kvar att ringa på bilen. Den är fortfarande värd 200 000 kronor och ni har en chans på fem att vinna den. Det är bra odds. 099 14 400 är telefonnumret. Stämmer nummerplåten överens med den nummerplåten jag drar bort, då är bilen din helt enkelt. Nu har vi fått besök i soffan av Alexander och Lagelia. Välkommen hit! Tusen tack. Hej. Tack så mycket. Tack för en fantastisk nummer alldeles nyss. Tack för att du får komma hit. Det är jätteroligt att sjunga med honom. Ja, jag blir lite nyfiken. Sådär. Alexander, du är årets genombrott på vad du är nominerad till. Ett nytt stjärnskott får man ändå säga. På, tusen på, tack på för det. Lagelia, du tar inte illa upp men du har varit med rätt länge. Ja, hur hittar ni varandra? Det känns som att... Han har bara skrivit till mig på det var Instagram eller Facebook och säger jag sångerska, jag skulle bli jättenöjd om du sjunger med mig. Och jag säger, men kanske, för han var ett hard rock-sångare. Just det. Så jag tänkte, han säger, jag har ett låt heter Stronger, jag gissar i mitt huvud. Stronger! Yeah, da, da, da. Och lite bara growl. Men det var faktiskt inte, det var jättekänslolåt, bra text, bra melodi. Och jag tänkte, han har så mycket motivation. Ja. Du ser de har det ungdomarna nu för tiden. Ja, precis. Du har, de är så ivriga. Ja, precis. Ja, ja. Han är så taggad, vi gör det. Jag säger, självklart, jag har ingen barn. Så han är nästa min... inte barn. Nej, inte det. Akta dig nu, Lagelia. Akta. Men du, Alexander, det här är också... Du vet att Lagelia, hon har ju nobbat Tåström. Men jag tackade jag till dig. Jag vet, det är det som när jag börjar tänka på det. Så ja, då... Ja. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Nej, det är stort. Alltså. Det är så stort. Det är men, jag tänker på det. Du har ju ett band också som du sjunger i, ja. Art Nation. Precis. Och så kör du solokarriär. Vad säger grabbarna, de i bandet, när du kör lite solorace? Det där brukar vara lite infekterat faktiskt. Ja, nej, men det har gått ganska bra. Vi kan prata om det? Ja, men jag tror vi kan prata om det. Så. Nej, men det har gått ganska bra. Så. Ja. De tycker det är kul att jag får göra min grej. Och jag är sådär, jag måste alltid ha saker att göra. Lite sådär. Ja, mixa det. Ja, men precis. Ja. Jag kan aldrig sitta still. Så tänkte jag höstas att nej men fan, vi testar att köra liksom en solokarriär och så ser vi vad det går. Och så... Men är det inte mycket skönare att vara solo än att ha en massa andra viljor och andra människor med runt omkring i bandet och sådär? Vågar jag svara på det? Ja, svara ärligt. Säg till det. Jo, men det kanske var där det började. Ha. Var lite så här skönt att bara tänka på sig själv. Ja, liksom. Ja, jag tänkte hela resan
på vad han gör på isidan också. Mm. Jag tror att han har ett litet journey på isidan, så han måste göra en liten ensam. Så kan det vara. Ja. Jag tänker, det är många, jag har ju varit med i 20 år i tv. Det kommer många unga förmågor och så, det är få som stannar kvar. Du har gjort det, Agelia. Hur gör man för att stanna kvar i den här branschen? Den är rätt, det är som en människofabrik. menar du hur jag gjort det? Jag har ingen aning, men jag bara måste bli honest med vad jag gjort. Mm. Jag tror det är hemlighet. Du måste bli sant. Du är riktigt bra också. Ja, som det gamla klyschan, ärlighet vara längst. Va? I'll tell you in English in a moment. Men nu måste vi gå vidare. Vad ska vi hitta på nu tycker ni? Tack så hemskt mycket. Det är härligt att vara här. Vill du spela bingo? Ja, du lirar med bingo! Oh my God! För hela slantet. Och här kan ni vinna saker, kontanter för 15 000 kronor. Du väljer vinsten för 15 000 kronor och resor för ända upp till 30 000 kronor. Har ni rätt bingobricka nu? Bingo nummer 2 ska ni spela. Men jag kan inte göra mitt fem. Gustav 55, femma femma. Lugn i stånd. Lugn och fin. 55. 68. 6-8. Jo, vi har börjat. Olof 68. 6-8. Bara där. Bara i den. Bara här. Ja. Gustav 49. 49. 49. Niklas 41. 41. Skärpning nu, Lagelia. Skärpning. All right. Olof 75. 7-5. Olof 75. Stressigt. Bertil 7. En enkel 7a. Bertil 7. Gustav 48. En 4 och 8 på Gustav. Där är den. Och spelar man i paddan eller i telefonen så kan man ha autoduttning som ni ser här. Niklas 38. 3-8. Autoduttning, för övrigt ett fantastiskt ord som snart kommer in i Svenska Katrins ordlista. Ivar 27. 2-7. Gustav 53. 5-3. Niklas 43. 4-3. Bertil 2. En enkel 2. Ja, man vet, man blir av med sjuk när man får bingo. Gustav 56 då, 5-6 på Gustav. Gustav 56, där har vi den. Ivar 24. 2-4. Hur går det för dig? Sådär, sprida skruvar. Bertil 8 då. Bertil 8, en 8, enkel sån. En till. Sorry, okej. Okay. Nej, det är ju okej. Okay. Man får reagera. Olof 63. 6-3. Nu har jag en kvar här på en hundring. Kämpa, bingot. Niklas 39. 3-9. Bättre för dig än för mig. Nej, men det var jättemycket. Det är inte över än alltså. Olaf. Ivar 17, 1-7. Olof 64, 6-4. Och Lagelia, jag ger onda ögat till de som får bingo här i studion. Enormt avundsjuk. Gustav 46, 4-6. Titta här. Alla har bingo. Ja, förutom vi. Olof 61. 6-1. Och så låg bingo. Bingo. Har du fått bingo? Olof 67. 6-7. Plötsligt händer det. Du ring in, vet jag, kan du få en låda. Olof 67. 6-7. I got the bingo. Yeah, Ivar 23. 2-3. Där ser ni vad bingo kan göra med människor.
Jag har en kvar, kom igen nu. Vad var det? Ivar 29, 2, nya. Igor 29. Igor 29, precis. Ivar 20, 2, Igor 20. Nolla. Igor 20, ja. Herregud! Herregud! Bertil 12. Jag fick med bingo. Etta och tvåa. Jag fick med bingo. Ja, du fick bingo. Jag fick med en ny bingolott. Okej, okay, vad bra. Det är bra. Två bingo. Niklas 35. Trea, femma. Där var det bingo. Oh, wow. Ska vi göra en lite segerintervju här kanske då? Ja. Världens bästa fråga. Hur känns det? Jo, men det var första gången jag gjorde detta så seriöst. Ja, känna. Det är första gången jag har bingo. Du spritter hela kroppen, Lager. Du kan inte sitta still. Nej, men det känns bra faktiskt. Alla skriker i publiken. Bingo, bingo, ja, bingo. Jag är ingenting. Men nu har du bingo. Det är säkert många där hemma som också har fått bingo. Då tar ni och ringer in på våra lådpaket. Två färgfemmer har vi kvar. Där kan man bli miljonär. 099... 13 300 är telefonnumret. Nu hörni, vi har ju haft en liten omröstning på hjulet som inte hade någon namn. Men på Facebook så har svenskarna varit enormt kreativa. Och nu har vi ett namn på hjulet. Ann-Charlotte Svensson ifrån Karlstad var det som först kom på det kreativa namnet. Julia. Julia, så blir det när svenska folket får vara kreativa och hon kommer att få ett vinst. Vinsten är att gå och se vikingarna i Karlstad och en hotellnatt. Och Ann-Charlotte bor i Karlstad så att, kan jag ta med dig någon hem där uppe på rummet. Det blir säkert lyckligt slut på den kvällen. Vi har 099 25 500, telefonnumret till det här hjulet. Julia kan inbringa en halv miljon kronor. Här har ni tre chanser att vinna en halv miljon kronor. Ringer man och kommer fram så är det minsta man kan vinna 25 000 kronor, vilket också är väldigt mycket pengar. Nummerplåten då. Nu har vi den här borta. Ska jag kila genom studion här. Tjena, hej, hej, hallå. Hej, Rickard. Hej, vad heter du? Katarina. Vad gör du för något, Katarina? Jag sitter och tittar på dig. Vad trevligt, gör du det ofta? Mm. Ja, varje söndag. Prenumererar du eller köper du bara liksom ad hoc? Jag köper en lott per prenumeration, ja. Ja, det är bra. Stöder du någon klubb också, eller? Ja, Ulricehamns IF heter det väl. Bra. Skyddssektionen? Nej, skid. Skidsektionen? Jag tänkte också, konstigt. Bara skyddssektionen. Men det är skid. Nej, skid. Är det längd eller utför? Längd. Såklart. Har du kört Vasan? Nej, aldrig i livet. Så pass. Vad är det längsta du har åkt på skidor då? Och det vet jag inte, det är så länge sedan så det har jag glömt av. Jaja, en halv mil kanske. Men har du träskidor fortfarande? Ja, de står i källaren. Har du träskidor? Men kärar du träskidor också? Nej. Då har det vanlig balla. Möglat allra minst. Men du är med i skidsektionen i alla fall? Nej, nej. Jag bara stödjer klubben. Ja, det gör du rätt i, Katarina. Ja. Du, Katarina. Mm? Jag har en bil här till dig som du kan få. Om du väljer rätt här, 1, 2, 4, 5 eller 6, vad kör du för någonting idag? Någon gammal rishög? Rishög? Nej. En RAV4. En RAV4? Det är ingen rishög. Toyota? Ja. Men nu vill du ju ha en riktig bil här, eller hur? Ja. Som är värd 1, 2, 4, 5 eller 6. Vad vill du ha? Nummer ett. Du vet att det ska stå löv. 4, 5, 6. Och vi har förberett med konfetti. Så om du vinner nu, då kommer du att spruta konfetti över studion. Men röd och löv, det är inte samma sak. Röd 591, du får i alla fall 25 000 kronor, Katarina. Jag är så jäkla glad för det, om du bara visste. Jag älskar dig, Katarina. Ja, samma. Puss. Hej. Hej, hej. Hej. Nu är det dags igen för en utlottning högst upp, längst fram. Där har ni serie och lottnummer. Lycka till! Denna utlottning presenteras av Jessica från Bildal. Hej! Jag vann i bingolotto på premiären. Nu är det din tur. Grattis, du har vunnit en resa till Gran Canaria. Åh, så härligt. Resan är värd 20 000. Och så slänger vi med en resväska för 2 000 kronor också. Och du som vunnit detta har serie och lottnummer. 3681. 29 796.
Ja, då är bilen borta för den här gången. Vi får se om någon vinner bilen nästa vecka istället. Men Julia är i allra högsta grad aktivt här. 500 000 kronor kan ni casha in rätt in på kontot om ni ringer in 099-25-500 och får något av de här tre röda eller orangea fälten. Blir det blått, då blir det 25 000 kronor också. Mycket pengar. Det får man inte glömma bort. Att bli fartblind i det här programmet är väldigt lätt. Nu, huka er i bänkarna, kärringar och gubbar, för nu har hon laddat om. Det är dags för änglatrumpeten att ta ton. LaGaylia Frazier! There's too many of you crying. And brother, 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 there's far too many of you dying. You know we got to find a way to bring some love in here today, yeah. We got picket lines and picket signs. Baby, don't punish me, sister, with brutality. All you gotta do is talk to me, sister. Maybe you can see, oh, what's going on, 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 what's going on. Yeah. We are so just so en slipsten dras. Nu är det någon som har fått bingo och varit smart nog att ringa in och komma fram. Hej! Hej! Hur mår du? Ja, jag mår jättebra. Ja, och då brukar man säga, hur mår du? Hur mår du? Så ska du fråga mig då? Ja, hur mår du? Jo, tack. Jag mår jättebra, tack. Jag är glad att... Vad heter du? Jag heter Jessica. Har du varit med här förut eller? Ja, alltså det här är helt sjukt för att jag vann ju för några veckor sedan. Nej! Och färgfemman. Och så sitter min sambo med lott nu. Och så vann han. Men han vågar inte ringa. Så att det blev jag som fick ringa. Byt ut han! Och så var jag på tvn också för att jag fick spela in det här reklamklippet.
Det är otroligt. Det är helt sjukt där. Det är helt sjukt. Du kan tänka dig folk som har spelat i 28 år och inte kommit fram. De sitter hemma med jävlar den där Jessica alltså. Ja, hon är inte klok. Nej. Du, ska vi se om du får någon färgfemma idag då? Vad vill du ha? 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9. Jag skulle vilja ha nummer 5. 5. Tar vi bort den femman. Du, hur mycket vann du i färgfemma? Jag har glömt bort. Ja, jag vann ju ganska bra vinster där. Det var ju en golf, 50 000 mat och 10 000 resor. Herregud, och då tar du med gubben som inte vågar han resa, eller? Ja, då. Vi tar och tittar på låda nummer 5 här. Ja, tack. Oh, jag är ledsen alltså. Det blev en färgfemma till för dig. My God! Nej, jag blir det. Ja, det blev det. Det är färgfemma till. Det är helt sjukt alltså. Nej, herregud. Det är sjukt. Och när folk har sån här tur så brukar man säga köp en lott. Men det har ju du gjort också uppenbarligen. Ja, det har jag gjort. Herregud. Ja. Har gubben svimmat eller? Ja, han har nog svimmat här. Det är sjukt. Du vet hur det går till. Du har 25 luckor här. Får du samma färg 2 gånger, då är spelet slut. Vad börjar du med? Ja. Då tar vi nummer 13. 13, otursiffra för många, men det kan ju inte gå fel på första. Ja, men det är han som får bestämma här nu. Ja. Han vågar sitta i baksätet och styra. Ja. Allt i köket 10 000 kronor. Jessica från Bildons. Ja, tack. Så tar vi nummer 7. Du kan be honom prata lite högre så vi får höra här också hur han låter. Ja. Jessica! Ja. Det är en golf till alltså. Det är en bit till. Det är helt sjukt. Nej. Är det sant då? Nej. Åh, herregud. Vilken höst du har haft, Jessica. Ja. Och så får du fortsätta. Ja, då tar vi nummer 5. Vi eller du? Nej, det är han. Nummer 5. Syltryggen som inte vågar prata i telefon. Ja, det är fegt, eller hur? Det är helt okej, jag förstår det. Men jag kan retas lite grann. Du, ja. Jessica, där är det faktiskt slut. Ja, okej. Okay. Ja, du får inte låta besviken. Nej, jag är inte besviken. Banne mig. En golf för 200 000 kronor och så lite käk på det och matgrej för 10 000. Herregud, tack så herregud. Jättemycket. Ja, det är otroligt alltså. Nu får ni krama om bara riktigt ordentligt. En tung kyss är ni värda också. Hallå, hej, vad heter du? Hej, det var Kristina från Ytterby. Du, har du vunnit någonting på sista tiden också eller? Nej, jag har aldrig vunnit något. Men nu är det dags. För det är första gången. Nu är det dags, vad vill du ha för låda? Jag tänkte nummer 8. Nummer 8, vad har du haft för i helgen? Du, jag har inte gjort så himla mycket. Jag har varit lite ute i skogen med hundarna och sådär. Det är det vanligaste svaret när man, bland alla bingospelare säger, vad har du gjort i helgen? Ingenting. Nej, men det var skönt att bara koppla av. Ja, det är faktiskt svårt att inte göra någonting. Ska vi ta och titta på låda nummer 8 på en gång här innan nyheterna? Det tycker jag verkligen. Du, det här är bra. Okej. Okay. Det är jättebra, Kristina. Vill du se? Ja, gärna. 50 000 kronor rätt in på kontot. Skojar du eller? Nej, jag skojar inte alls. Du får 50 000 kronor. Så. Om det är inte klokt. Herregud, nu kan jag bjuda mina döttrar på en resa. Det kan du verkligen göra. Och klia hundarna också. Ja, hej då, Kristina. Hej. Påminner om det här hjulet också innan vi tar en paus. En halv miljon kronor mellan dig och 099 25 500. Det är telefonnumret. Ring. Hej. Bingolotto presenteras av Volkswagen Personbilar och TUI Semesterresor. Bingolotto presenteras av 30. Vitvaror på nätet och Epic Travel Gear, resväskor på nätet och i butik.
Vi har några spännande akter kvar här i Bingolotto-studion innan vi släpper lös er in i resten av söndagen och resten av veckan också. Tills vi är tillbaka igen nästa vecka. Vi har bland annat det här, döpt av Ann-Charlotte Svensson i Karlstad till Julia. Julia, kanske för att det är ett jul. Ni förstår, Julia. Det var ju Bingolotto som uppfann julet för övrigt. Det är en minut kvar att ringa in på det här. 099 25 500 telefonnumret. Och då får man chansen då att snurra på det här hjulet och vinna en 500 000 kronor. Väldigt mycket pengar. Vinner man inte det så blir det 25 000 kronor. 099 25 500. Nu då är det dags för treans bingo. Och i treans bingo finns det på radvinsten bilduellen. Vad är det då, tänker ni som inte har hängt med i det här programmet de senaste åren? Jo, då får man komma hit och så får man duellera om en bil och en hel säck med pengar mot någon annan rackare. Det brukar vara väldigt spännande. Så får ni bilduellen, skicka in en låt så får ni komma hit. Nu kör vi treans bingo. Puss, puss. Hej, hej. Puss, puss. Det var som tusan. Den bara kom. Jo då, Bertil först ut. Bertil 4 i treans bingo. Bertil 2, en enkel tvåa. Förlåt mig. Jag klär mig i säck och aska. Olof 71, sjua, etta. Och gör en så kallad kanossavandring. Kan ni googla upp. Gustav 59 då, femma, nio. Där är den. Niklas 40 4 och 0. Ivar 18 1 8 eller Igor som Lagelia valde att kalla det. Gustav 56 5 och en 6. Gustav igen 53. Gustav 53, 53. Ba-da-ba-ba-ba-ba. Så har vi en Bertil. Och det här gången är det 9, eller hur? Ja, Bertil 9. Enkel 9. Ivar 28. En 2. Och en 8. Och här ser ni bilen i bilduellen. Olof 72. En 7. Och en 2. Niklas då. Niklas 45. 4-5. Bertil 6. Enkel 6. Om man nu har tankat ner en lott på i vår app eller på bingolotto.se så kan man spela i paddan. Väldigt fiffigt. Autoduttning kallas det. Olof 64. En 6 och en 4. Bertil 1. Enkel 1. Bertil 11. Dubbelspik 1. 1. Niklas 44. 4-4. Olof 63. 6-3. Det är din Jonathan. Precis så är det, ser du? 3V. Ivar 21. 2-1. Handikappidrottsföreningen 3V. Våra bästa kompisar. Gustav 49. 4-9. Jag har varit och testat det där. Det är svinkul att spela. Gustav 57. 5-7. Och vi fick storstryk också, hela redaktionen faktiskt. Gustav 52. 5-2. Ser du Jonathan? Det är roligt. Niklas 31. 3-1. Nu får ni vinka. Olof 73. 7-3. Jättefint. Olof 62. 6-2. Olof 75.
sjua, femma. Gustav 55. Dubbel femma. Femma, femma. Olof 69. Grattis till 69an. Olof 69, 69. Niklas 36, 36. En lite försiktig vinkning där, ja. Bertil 4. Enkel 4. Bertil, där har vi dig, lilla Bertil. Gustav då, tittar lite på den raden och räknar in Gustav 54. Femma. Och en 4. Skynda dig älskade nu och se till så att vi får bingo. Bertil 14. 1-4. Minut för minut. Där sitter Laila från Ljusne som ska snurra på miljonhjulet om en stund. Olof 74. 7-4. Skitspel idag. Inget bingo för Olsson. Men jag vet ju att det är många som sitter där ute som har fått bingo. Vi har en färgfemma kvar bland mycket, mycket annat i lådpaketet. Det lönar sig att ringa 099 13 300 om man nu har fått bingo, vill säga. Som jag brukar säga, ring om du får bingo. 099 13 300. Har man nu inte fått bingo på hela kvällen, som jag i det här fallet, då har man chansen, om man har en lott, att ringa på slutspelet. Vi ger liksom inte upp. Alla ni som inte har fått bingo, ni ska få ringa in på slutspelet. Men vad kan man vinna där då? Jo, titta här. Det är en hel säck med vinster. En av dem kommer vi att rycka fram. Och det är den som ni får ringa in på. Ja, 25 000 kronor. Ett samtal. 099 26 600. Om man vill tjäna lite pengar. Snabbare pengar är svårt att tjäna faktiskt. 25 000 kronor på ett telefonsamtal. 099 26 600. Nu är det dags för Julia, döpt av Ann-Charlotte Svensson i Karlstad. Julet som inte hade någon namn, men nu heter det Julia. Och hallå, tjena, läget? Hej, det är Birgit Nilsson. Är det Birgit Nilsson? Nej, Berit Nilsson. Berit Nilsson. Är det Birgit eller Berit? Berit. Berit. Ja, jag trodde att jag tänkte säga sjung något, tänkte jag säga. Ja. Men nu är det Berit. Du, Berit, det här är ju Julia och här kan du vinna 500 000 kronor. Har du så mycket pengar på kontot idag? Ja, det behöver inte svara på kanske. Berit! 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 Vi har tappat Berit. Hoppas hon landade mjukt alltså. Berit! Toke! Då gör vi så här. Att hjulet snurrar men hamstern är död. Vi ringer till Berit under pausen. När vi kommer tillbaka, då får Berit spela och snurra på hjulet. Fram till dess kan ni alla som har en lott ringa på slutspelet. 099 26 600. Vilken dramatik, va? Berit! Lägg på luren så ringer du. Hej! Vi är inne i våra sista skälvande minuter här. Alla ni som har fått bingo i treans bingo, 099 13 300. Ni som inte har fått bingo på hela kvällen, för er har vi också lite god saker, nämligen slutspelet. Där har ni 099 26 600. Alla som har lott och inte har fått bingo på hela kvällen, ni kan slå det numret och vinna 25 000 kronor. Men nu ska vi se här, i slutet av andra akten så tappade vi henne. Men nu, Berit! Ja? Är du med? Vad hände? Ja, det blir dålig mottagning här på östra sidan, vet du. Ja, vad ringer du ifrån? Mörbylånga. Ah, Öland. Ja. Härligt. Du, hur var reggae-festivalen på Öland där i år, hörru? Ja, men vi hade Arvingarna här, så vi hade inte någon koll på det riktigt. Nej, du valde Arvingarna istället för reggae-festivalen? Ja. Du gillar inte baktakt, eller?
Jo, det får väl gå det också, men Arvingarna är bättre. Det är så, va? Bättre än alla reggaeband i hela världen. Jajamän, och Black Jack hade vi också. Ja, det är roligt med Arvingarna för att de har fått en renässans. De har inte varit så här populära sedan Eloise kom ut, tror jag. Nej, men nu är de på igen. Jag vet, det är roligt. Ja. Berit. Ja. På mitt kommando, eller på ditt kommando, så kommer jag att trycka på stoppknappen här. Och då får vi se om du vinner 500 000 kronor. Eller om du vinner 25 000 kronor. Har du förstått? Jag har förstått. Jag är tacksam för vad jag än vinner. Det är helt rätt inställning. Men vi vill ju gärna ge bort 500 000 kronor. Säg stopp så trycker jag. Ja, då säger jag stopp. Jädra, kände du vilken kobra reaktion jag hade där, va? Ja. Jag håller på dig, Berit. Ja, det är bra. Berit Nilsson. Säger man det fort så låter det som Birgit Nilsson. Ja. Det är inget 500 000, men däremot så får du 25 000 kronor, Berit. 25 000 kronor. Och nästa vecka, då kommer det att vara 4 stycken såna här flärpar som vi ska sätta upp en till också. Så då ökar chanserna rejält att vinna 500 000 kronor. Då måste man ha lott om man ska få vara med. Berit, mår du bra? Ja. Tack så hemskt mycket. Hon mår bra. Hälsa alla så gott. Ja, jag ska hälsa alla. Hej då! Ja, tack. Hej. Hej. Hälsa alla. Extra chansen, hörni. Vi har slutspel, vi har finalspel och så har vi den här lilla godbiten. Extra chansen också. Titta. Vann du inget ikväll? Ingen fara. Din nitlott kan ge dig chansen att vinna en ny Volkswagen Polo. Läs på baksidan av lotten hur en ny, fin bil kan bli din. Då är det dags att kamma hem treans bingotelefonörer. Hej, vad heter du? Hej, jag heter Martin. Tjena Martin, läget? Det är fint, tack. Själv? Jo, tackar som frågar. Det, ja, på en skala mellan 1 och 10 skulle jag säga 8. Ja, det är bra. Du då? 9, 10 nästan. Du ska alltid vara värst, Martin. Ja, alltid. Var ringer du från? Från Stockholm. Från Stockholm, människobyn. Var någonstans i Stockholm? Hammarby Sjöstad. Då bor vi ganska nära varandra. Jag bor också i Nacka där. Ja, du ser. Ja, vi kanske ses på Nacka Forum där. Då får du komma fram och heja. Det vet du. Det vet du. Du, vad spelar du, vad köper du lotten någonstans? Apropå. Det var digitalt. Ah, dubbellott? Dubbellott. Ooh, så det du vinner här nu kommer du få dubbelt av allting? Ja. Fiffigt. Vi har ju dubbellotter varje vecka i appen eller på bingolotto.se. Inte i butik så mycket, men det har vi bara på månadsfinalen. Vad vill du ha för låda här, Martin? Tvåan, tack. Tvåan. Vad sysslar du med annars i Stockholm? Egenföretagare. Oj, ingen semester? Ingen semester. Vilken bransch? Bildekor. Bildekor? Alltså, yes. Inreder bilar? Nej, mer utvändigt. Loggor och sånt. Ah, du stripar bilar och sådär. Yes. Jag förstår. Kul. Håller ni till i Nacka också, eller? För det finns något? Nej, utåt söderut nu. Kungens kurva. Jag förstår. Du åker åt rätt håll på morgonen och slipper trafiken i alla fall. Ska vi titta på tvåan? Ja, gärna. Martin, sitter du själv, eller? Nej, jag och min sambo och 300. Vad gjorde hon, sa du? Jag och min sambo och 300. Och 300 i Hammarby Sjöstad, det är bra. Vad gör sambo nu? Ligger hon på golvet och... Ja, hon står och snurrar på golvet här. Och hon står och snurrar, va? Biter på naglarna? Ja. Vad spännande. Du, Hammarby Sjöstad, ni ska få inredning till er lägenhet för 25 000 kronor. Oh, lala. Just det. Och det är bara att åka till Sickla då och handla lite grann i den här butiken. Superduper, tack så mycket. Martin, du får 25 000 kronor, men du hade ju dubbellott. Alltså blir det... Dubbelt. 50 000 kronor, Martin. Oj, oj, oj. Tack så mycket. Det var så lite så, det är så vi jobbar. Hej då, Martin. Tack, hej. Hej, hej. Kanske skulle låta Martin stripa upp en liten bingolottobil någon gång. Hej, hej, vad heter du? Inger heter jag. Inger, var ringer du ifrån? Från Kalmar. Kalmar, då har vi Mörbelånga och Kalmar, mycket Smålandstrakterna där nere då. Vad gör du i Kalmar annars? Det, vad sa du? Vad gjorde du Ironman på för tid? Vad är det du, jag tittade bara på.
Gjorde du det? Blev svettig ändå? Ja, det blev jag. Ja, ja, ja. Vad vill du ha för låda här nu då, Inger? Jag vill ha nummer 6. Nummer 6. Då markerar vi den. Ska vi kolla på en gång kanske? Eller vill du prata lite om ditten och datten och vad som har hänt under veckan? Eller ska vi kolla? Nej, vi kan kolla. Inger, skitsnack. Vi kollar direkt. Inger. Ja. Kan det bli förnedrings-tv här, ser du? Vattenfallet ska vi spela. Och i det här spelet så kan du vinna 100 000. Vinner du 100 000 så kommer jag att bli alldeles blöt också. För jag ska ställa mig under det här då och bli alldeles blöt. Och det är kallt vatten i den här också. Du har 25 000 kronor nu, Inger. Ja. Här har jag A, B, C och D. Tre kranar funkar här, men en funkar inte. Tar du den kranen, då får du 25 000 kronor. Alltså, rinner vattnet ner till 50, 75 och till slut blir programledaren blöt. Kul, va? Mm. Vad vill du ha? Jag tar A. A, som i Adam. Och du har 50 000 kronor. Inger, nu blir det lite svårare. Nu funkar två stycken av de här. A, B, C eller D. Två funkar inte. Vad vill du ha nu? Då tar jag D. B som är Bertil. D, David. D som är David. Kolla med den. Jädra skit också. Vad vill du ha här nu då? En funkar. C. Va? C. B som är Bertil. C. Cesar. C som är Cesar. Funkar den här nu, då kommer jag bli alldeles blöt. Ja. Oh, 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 oh. Vad skönt för en kille med vattuskräck. Inger, 75 000 kronor får du. Tack så mycket. Det var så lite så. Slit om med hälsan. Tack. Hej då, Inger. Hej. Hej. Vi har tre stycken lådor kvar. Vi ska vända upp dem och titta. Där var färgfemman på ettan. Där hade vi mat för 15 000 kronor. Och här har vi goda grannar. Nytt spel. Kul spel som säkert kommer att gå ut någon annan dag. Nu är det dags för mångmiljonhjulet. Laila. Ja. Hur är läget? Det är pirrigt. Här står du och jonglerar med 1 000 000 kronor. Ja. Du, hur är det med pacemakern? Slår den rytmiskt fortfarande? Ja, lite grann. Den är inte på väg att spåra ur? Nej, det är han inte. Han hoppar över ibland. Men... Är det så? Ja. För att du är nervös? Det här kommer att gå jättebra. Tror du? Vad som än händer så kommer du bli jätterik. Ja. Du från Ljusne. Ja. Vad ska vi säga om Ljusne? Två pizzerier. Tre. Oj, oj, oj. Ja. På hur många invånare? 3 000 eller? Nej, inte så många. Inte så många heller? Nej. Alla äter pizza i Ljusne. Ja. Och Ljusne Kätting, känt företag som jag kommer ihåg från både Gävleborg, finns inte längre? Nej, det har de lagt ner. Ja. Men det ligger nära Söderhamn. Ja. Så ni kan åka in till Southampton där. Ja, det åker vi. Ja. Du, den här miljonen ska du få placera ut på mångmiljonhjulet någonstans. Du får lägga den, lägger du den på 3 000 000 till exempel, då får du 4 000 000 i potten där. Eller så lägger du den på någon annat ställe. Hur tänker du, Laila? Jag lägger den på 100 000. Lägger den på 100 000? Ja. Då får du gå fram och göra det. På tvåan ska jag lägga den. På tvåan? Då kan du gå fram och sätta din miljon där så vi ser klart och tydligt. Då innebär det att vi får ännu ett rött fält, ännu ett miljonfält. Nu är det 1 100 000 där. Det är två stycken 1 000 000 och en 3 000 000-are. Ska vi starta spelet eller ska vi prata lite grann, tycker du? Nej, vi startar. Vi startar, va? Ja. Du, det är ett uttryck som jag brukar använda som du har snott av mig. Berätta. Nej, det tar jag sen. Beroende på hur det går? Ja. Bra, hon är duktig. Cliffhanger. Nu startar vi hjulet. När du vill så trycker du på knappen. Och så får vi hoppas att pacemakern håller hela vägen. Laila. Där tryckte du på 750 000 kronor. Får se om du blir miljonär här nu. Ja, det kan jag bli. Då kan du köpa alla tre pizzerier i Ljusne. Det ska jag göra. Och så lägger jag ner dem. Lägga ner dem, ja. Starta någonting som har husmanskost, kanske. Ja. Det är bättre. Det har väl lite miljontempo det här, va? Den där miljonen som går där nere nu. Ska det bli den, kanske? Eller?
Stanna. Nej, det går förbi. Men en halv mille kanske. Blir det en kvarts miljon? Eller blir det 750 000? En kvarts miljon vinner du. Väldigt mycket pengar, Laila. Jättebra. Titta här. Och här kommer dottern som också har vunnit en bil i Bingolotto, va? Jajamän. Det är helt otroligt. Stort, tack. Stort grattis. Tack. Ja, en kvarts miljon. Det är mycket pengar. Och slutspelet är i luften, 099-26-600. Nästa vecka är vi tillbaka igen med nya spännande vinster. Dessutom har vi Dan Hylander, Mats Ronander, Py Bäckman och Micke Rickfors. Alla är de med på UNESCOs världsarvslista och kommer hit och spelar och sjunger. Ses då, vet jag. Ha en trevlig vecka nu. Grattis igen. Tack. Bingolotto presenterades av Volkswagen personbilar, TUI semesterresor, 30 vitvaror på nätet och Epic Travel Gear, resväskor på nätet och i butik.